Wow.
Drish! Luigi.
Vi kanske göra. Ja, vi kanske... Det ser gott va, men? Det ser helt galet ut. Då blir man, det är helt galet, det är helt giligt. Ja. Det går att öppna. Det går att öppna.
Oh, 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 oh.
Yedi, alileta mhodini. Ewa. Get it out. Ay, Shut up. Get it out.
My communication radio. Where did they put that shit, man? Where are you, man? Where are you, man? Can I find you anyway? Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. Jag försöker hitta den här. Hela huset, du har det. Hallå, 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 hallå. Hello, hello. Okay, då. Okay, då.
พี่จะเคยKiwi!